Det där var ju riktigt jävla fint, alltså. Destroy the men. So, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered. Ja. Before you retire, you should introduce yourself to Pierre. It's challenging at times, but his industrious mind lies in that right. Oh, fy fan. Pierre's too much an artist. He's going to be crafting the gear. Go talk to him. Okej. Have a look. Ska bara sno alla era saker först. Ja, okej. Okay. Då kör vi. Piero. Nej men tjena Piero. I'll be crafting your weapons and gear. All custom. You, I will create tools and masters. Han pratar så konstigt. Ja. Ja. Ta det lugnt. Jag lägger den här. Nej, jag kan fylla på den här. Kan du hålla käften? Jag håller på. Kolla, han gör portalet till en annan dimension. Ja, fuck that, jag vill ha den här. Ja. Nej, jag orkar inte lyssna på den. Jag kan lyssna på den sen om vi orkar. Nu bara tar jag all lore jag kan hitta så man kan läsa det sen om man vill. Nu vill det. Kan jag läsa det för er med min dåligt översatta engelska. Ja, då snor vi den här. Vad tog den vägen? Här går du. Här du går. Kom igen då, Piero. Thank you. Oh nice. Ge mig den nu. Oh, fan vad cool mask. Som vill jag också ha. Fan vad dåligt. Nej. Får jag det ännu bättre? Jag ser fan inget. Sådär. Nu börjar det fixa sig. Sådär ja. Oh ja. Jag vill ha en stor snopp. Vänta, jag måste samla lite fler saker. Men käften. Jag vill sno saker från dig. Kan du låta mig vara? Kom igen. Ja. Ja. Sådär. Ja, jag stjäl saker från Piero och sen sabbar jag alla hans grejer. Haha. Okej, okay. Jag går och lägger mig. The outsider walks among us. Hej! Once served under Admiral Havlock, Captain Havlock. I don't know if he remembers me, but I fear it's rude to ask. I don't want to embarrass him. Huh. Ska jag bara snor dina grejer? Det behöver inte du tänka på. Shish. Ja. Jag tar den här vägen, det är lite roligare. Dun, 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 dun. Dun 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 dun
Korvosäng. Jag vill sno lite saker först. Säga hej till alla som bor här. Hej! Du ser trött ut. Ja. Admiral Havelock made it very clear that we ought to carry notes outside. Please follow me. Nej, håll käften. Oj. Ser att du super en hel del, Pendleton. Kan ta dina pengar så behöver du inte super mer. Tja. Sno alla dina grejer, det är vad jag gör. Maybe you haven't seen much of it. But the city has changed a great deal after the Empress died. Since the Lord Regent took over, the city watch is best of all. Most people try not to go outside at all. Uffa. Det låter ju jättetrevligt. Jag är jättefarlig. Vänta. Pratar ni? Varför snackar ni med varandra genom... Är ni dumma i huvudet? Ja, ja. Hej Lydia. I am Lydia at your service. The room is upstairs. When they told me where it was, well. Nej, men vad smickrande. I'm sorry it's so dark. We can't risk being seen. It is a bit romantic. Ja. I used to be the hostess here. Oh, I can tell you stories about that, but leave. Fair enough. Jag tyckte det stod Dix där. Ja, det stod Dox. Vad roliga med Dix. Bada, jag måste bada. Nu tar jag mig ett bad. Jag gör det varje dag. Snogrejer. Stänga toalett. Okej, okay, det verkar som jag har gjort allt som kan göras på den här våningen. Nej, här är något. Detta är Havelocks rum. Snåans grejer också. Jag orkar inte lyssna på de här sakerna. Jag är ledsen, men jag har gjort det innan så det blir för jobbigt. I'm sorry. Men vi kan lyssna på dem sen kanske. Om jag orkar. Eller ska ni skaffa spelet själva och lyssna på dem. Det är också en möjlighet. Ja. Får se vad som händer. Pengar. Pengar. Okej, det är jävligt tråkigt när jag lutar, eller hur? Vi går och lägger oss, tycker jag. Det är nog dags nu. Det är dags att gå och lägga sig. Det börjar bli sent. Klockan är ju typ 3 på dagen. Hej, Valas. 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 Skiter du? Nej men Lydia, du kan inte vara här uppe. Här ska jag ju sova. The fuck? Fan vilken douchebag du var då. Varför du ska sno din nyckel? Åh, det är dags att sova. Vad fan är det där? Det är där. Det ser ju ut som en snubbe. En god natts sömn. Vad suddigt det är. Hallå? Hallå? Det regnar ju ute. Fan vad jobbigt.
Okay. What the fuck? Nej men oj. Något står inte rätt till. Där borta är en val. Det är så himla sjukt. En bot. Hello. Your life is taken. Ja då. The Empress is dead. Your precious daughter is lost. Jag fattar aldrig riktigt varför han är som han är. Den här snubben. Cool, nice. Ja. Alltså jag förstår inte riktigt vad hans grej är. Det är lite konstigt att de har en snubbe också. Det brukar ju alltid vara så här att de har typ, vad heter det, kvinnor för att vara sådana här mystiska otherworldly fenomen. Men ja. Vem är jag to judge? Nej. Sluta. Du kan inte rädda henne. Okej. Fan synd. Alltså jag kunde egentligen nästan fatta det med tanke på att ja, hon är död, men visst. Det här är typ Pendleton-snubbarna. Fast det är inte det, men det ser ut som han. Fast ändå inte. Emily! Nej, sluta. Fan vilka douchebags ni är. Jag hade haft ett vapen så hade jag mördat er. Corvo, jag är väldigt ledsen. Hon sa att du är död som mamma. Men jag ska stoppa den här lappen i en flaska och kasta den i floden. För jag tror inte på dem. Det är konstigt att bo här. Jag gillar det inte. Så snälla kom till mig om du kan. Ja, det är... Ja. Vad fan är det? Ser ut som en zombie. Väldigt sexy zombie. Okej. Där. Mer mana potion. Det gillar jag. Nej men hej. Varför är du så arg? Behöver du en liten kram? Här får du en kram på huvudet. Okej, skit i då. Ah, en sten. Och en val som det står OX8. Varför är det märken på valarna om man får fråga? Är de typ framodlade av människor eller vad? Ah, ja. De här snubbarna ser inte ut att må så bra. Fy fan. Och de verkar inte må så bra snart i alla fall. Det är någonting som är säkert. Jävla douchebags alltså. Jävla tallboys. Okej. Lila lampor, de är mycket coolare. Snoppa, jävla. Detta är faktiskt ett äckligt, kolla. Vattnet rinner uppåt, man bara det känns som att det där, ja, du fattar, det är lite mindfuck. Tjena. Seriöst? Fan vad coolt! Kolla på den, fy fan vad äcklig den är.
Ja, jag vet, jag vet. Fan, alltså... I och för sig, fårhjärtan är rätt coola att hålla i, men ändå, det är rätt äckligt med hjärtan. Speciellt när man typ rör sig i handen. Yeah. Sluta med det. Det är äckligt. 7. Men du, nu tar du jävligt lugnt här. Varför? Men, jag ska klara det här, okej? Varför? Men, jävla. Alltså, nu blir jag arg, okej? Jag klarar ju det här innan. Ja. Jag kan ta sig upp här. Sådär, ja. Okej, helt meningslöst, men jag var tvungen att göra. Sådär. Victorious I am. Då går vi vidare till det här huset då. Zumba. Upp. Flygande lampor, det gillar jag. Oj. Okej. Saker. Ja. Din. Nej, men jag ska sno saker. Okej, det finns inget roligt här. Satan. Då hoppar vi ner här. Hopp. Och hopp. Och snopp. Och zupp. Och zupp. Och... Fan vad coolt. Okej, vad ska vi ta? Vitality eller Dark Vision? Skulle jag säga att Dark Vision är roligare, för om man ska snika så är ju inte hälsa så viktigt. Så exit då. Det är bara att jag ska döda varenda jävel. Oj! Now I return to you. But know that I will be watching. Jag förstår inte vad din grej är. Men visst, tack så mycket. Var den? Det var ju ytterst intressant. Nu, varför har jag det? Det måste ju betyda att det var en sandrum. Fy fara. Fan vad creepy. Jag har väldigt svårt för dockor. Jag blir alltid rädd för dockor. Nej. Screw that. Det är inte så värt att luta så att man typ orkar. Eller egentligen är det, men jag orkar inte. Det finns ingen kedja här. In här. Admiral Havet och... Tjena! Well, let's get down to it. Okay. First off, I know that assassination is your business. Sometimes, good men have to be bad things. Så sant som det är sagt. You want to restore her majesty's mind by finding... To those ends, act in chef. Take them apart. Peace by peace. Okay. Tonight, I oversee your camel guide. It won't be easy. He's protected by his overseers, an army of men.
Once you've eliminated him, get the jewel. Because we think it contains Emily and Keisha. Recovering her is obviously critical. Assuming she will. That's the gist of it. Remember our cause and strike true. Recover. Det är lugnt, jag älskar att mörda folk. Jag har alltid gjort det. Okej. Hur fan är du? Corvo. Hello. I'm Callista. Hello. I work here for Callista. I'm sorry to intrude on your business, but this is important. I suspect you're going to kill the High Overseer. That wretch. There's really no reason for you to listen to me. But my uncle, Jeff Curnow, still serves as captain of the Sunforge. But he's a good man, and my only family. The chatter in servant circles is that Campbell just took delivery of an exotic poison. And I think I know why. My uncle's not corruptible like the rest of them. Campbell's a chief is my uncle. Do you think you can protect him? Yeah. You used to do that, right? Before you had your current profession. Nej, men jo, men visst. Before you became an assassin. Det kan jag göra. Det är lugnt. Samuel! Ska vi åka? Just wondering, sir, if you thought about perhaps... Ja, jo, det är rätt så smart. Hallå där. Det är lugnt, du kan få veta vad du vill. Men Piero, där är du. Hallå. Jo, jag vill ha dina grejer. Jag vill ha en... hur mycket pengar har jag? Typ, okej, jag har 1000 ungefär. Crossbow bolts i mängder. Granater. Rewire tool. Spring racer. Två sådana kanske. Bullet, en hel del. Och så några fler springracers. Och så en till rewire tool. Och så spiritual remedy. Okej. Nu kör vi. Okej, det är en runa där borta. Jag måste ta den första när jag blir arg. Jag vill inte vara i fiskvattnet. Det är inte bra grejer, jag lovar. Ja. Navel. Samuel, låt oss åka. Hallå där. Ready to go? Ja. Just give us a... Ja. Signal, jag ger dig den nu. På med masken. Och slå mig på tasken.